Grattis Rune. Tack så mycket. Vad bra häst du har. Ja, trevligt. Ja, mycket. Han går framåt varje gång. Han blir bättre och bättre. Han har mognat på något vis. Vad sa? Han har mognat. Ja. Ja, det ska jag säga. Kan han bli den bästa hästen du har haft? Ja, bland de bästa det var. Vem är bäst just nu? Ja, det är den här. Den här tar vi in, är bäst. Tidigare? Vilken häst då? Ja, jag har haft ett par stycken tidigare. Jag kommer inte ihåg namnen på dem alla. Lorry? Lorry Vinn var en bra. Och jag kommer inte på namnen. Ursäkta, jag. Du har en bra häst just nu i alla fall. Grattis! Ja, tack så bra. Håkan Lov delar ut priset till Björn Gopp. Och Färjestad är det väl ditt lag, va? Ja, det är helt klart mitt lag. Inget att snacka om det? Nej, ingen diskussion. Right on Win, jag påstår att han har mognat. Ja, han blir bättre och bättre hela tiden. Han gjorde ett jättebra lopp senast i finalen och utvandrat ledaren. Så att, han står på tur för en seger nu. Är det där en liten balanskoll lite tidigare karriären vad det ska ta vägen så att säga? Om man ska mogna eller om man hela tiden ska ha lite hetsigt humör att jobba med? Ja, det var ju frågan om man skulle utveckla sig på det sättet, på ett rätt sätt eller inte. Men det, han har tagit de där rätta stegen och gjort det på ett bra sätt. Vad säger du om dagens lopp? Ja, han öppnade bra och sen så var det lite körning där genom hela första svängen. Den häst i tredje spår och det är klart att då fick jag inte dämpa tempo riktigt som jag hade kanske önskat. Men samtidigt så kändes det bra hela tiden och ja, gick undan på ett bra sätt. Tidigare ville man påstå att det är en sprinter, men nu har han ju hävdat sig även på längre distans. Ja, men han är nog ändå bäst en sprinter än så länge ändå. Vad säger vi om de andra uppsättningarna du har haft under kvällen? Nej, det har inte varit någon riktig lycka. Premier League tycker han behöver lopp. Han är lite överviktig och spänslös tycker han var idag. Men iPod, han dummade sig igen. Han är väldigt omogen. Han kan mycket bättre och tränar mycket bättre än vad han visar i lopp. Och Tristan i Basker gjorde ett försök på medeldistans och det är lite för kort för han. Och jag försökte forcera och försöker köra för segern, men då slog han på en galopp tyvärr istället. Resten av kvällen, hur tycker du att det ser ut? Det var en kvar, Borga Eko, i lopp 10 blir det. Hon, ja, hon känns fin och tränar bra. Får vi se om hon bevisar någonting i lopp. Hon har inte gjort så mycket än så länge. God tur. Tack.